Kan jag översätta? Ja, det gör det. Ja, det gör jag. This is the words of Jesus. Det här är Jesu ord. Lord Church. Vi lägger det församling. And this message is still relevant for you and me today. Och det här är fortfarande relevant för dig och mig. And Jesus said to the church, he said, remember your first love. Han sa, kom ihåg din första kärlek. Men Jesus såg in i församlingen. Din självbild, din identitet. And he said, Peter, what is the most important thing to you today? Och Petrus, vad är det viktigaste för dig idag? And when Peter said, I love you, Jesus. Och när Petrus svarade och sa, jag älskar dig, Jesus. And Jesus told him, said, if you do, feed my sheep. Och Jesus då svarade, om du älskar mig, föd mina får. Är vår relation med Gud densamma som den var för några år sedan? Is Jesus still the center of your soul? Är Jesus fortfarande center i ditt liv? Is his kingdom the most important thing to you? Är hans rike det allra viktigaste för dig? Jesus said, if you love me, Jesus sa, and you put yourself to last, och så sätter du dig själv sist. And that is the first love. Då är det den första kärleken. And if you have your life in that order, om du har ditt liv i den ordningen, only then can you have full joy and peace. Yes. Då bara kan du ha full glädje. So, yeah.